Hej bloggen! Idag blev det skolan. Sen på lektionen så råkade en kille fisa och vi hade skitroligt för att ja, Ida och jag fick typ total skrattattack. Och så vi fick gå ut, eller jag fick ut först. Och ja, han skämdes nog rätt rejält. Men ja, det är väl det som har hänt idag. Som vanligt, skola, tråkigt, allt. Bara. Och sen, ja... Jag kom nyss hem och käkat lite. Ja, mamma är inte hemma så jag får vänta tills hon kommer hem. För att annars tar jag inte upp till stället. Ja. Sen ikväll blir det nog bara chilla lite. Jag ska skriva lite på min engelska. Matte och lite sånt. Tråkigt. Skit. För att jag är ovän med min pojkvän så det blir nog inte om honom. Ja, det var väl allt för idag. Puss hej.